De som jag vill säga välkommen upp till scen för nu, det är Louise och Henke. Välkomna! Louise kommer här. Ingen som har sett en mobil som är på drift någonstans. Liten gråblå. Var är Androiden iPhone? Nej, det är en sån där Åsa Nisse mobil. Yes. Tappat mobilen. Tappat internet. Tappat världen. Tappat skallen. Om ni hittar ett ivägrullat huvud, var god, återbörda det till dess rätta ägare. Hittelön utbetalas om livsfunktionerna kan återupptas. Minuter och sekunder innan vi ringer polisen. Hur många timmar, minuter, sekunder måste någon vara borta? Vi skulle höras på förmiddagen, före middagen. Men det är ju relativt, det finns de som äter middag klockan 3 på natten. Men i våran verklighet är förmiddag tiden före lunch. Vi var 4 poeter i en främmande stad. Nu är vi bara 3. Och vi äter falafel med allt. Gurka, tomat, isbergssallad, rödlök, feferoni, stark sås. Men det smakar ingenting trots att vi är i Malmö. I bästa fall har hon bara tappat sin telefon och sitt förstånd. Druckit för många drinkar, däckat i en soffa hemma hos en bedårande donna. I värsta fall har hon blivit bestulen både på telefon och kropp. Det finns inget stopp på våran tankeverksamhet. Kanske har hon beslutat sig för att göra solokarriär, bli kär eller skjuta sig med hagelgevär. Kanske har hon gått med i en sekt. Kanske har hon lärt sig konsten att bli lesbisk och blivit kidnappad av Mian Lodalen. Vi föreställer oss färden hem, det fjärde tomma sätet på tåget och skulden vi för alltid kommer känna för att vi lämnade henne i Folkets park. Skulden över att vi inte ens minns vad hon hade på sig, om kjolen var lång eller kort, om hon ens hade kjol och vilken roll det hade spelat vid efterlysningen. Vi stirrar mer på våra telefoner än på varandra. Väntar på ljud, signaler, livstecken. Och när signalerna äntligen går fram, då hoppar hoppet fram. Men det är bara telefonsvararen som svarar. Och vi befarar att tjuven knäckt hennes iPhone-kod. Den var väl inte så smart after all. Och när vi sitter där och undrar hur många timmar, minuter och sekunder, då ringer det. Och det är hon. Vi frågar vad hon är och hur hon mår. Hon låter tryggt och tyngd. Och vi tror att hon är så gravt misshandlad, våldtagen och brutalt rånmördad att hon knappt kan tala. Men hon halklar sig och säger: det blev sent.
Hon fattar inte att om hon vaknat 1 timme, 5 minuter och 2 sekunder senare hade vi ringt polisen. Tack, det var en true story från när jag var på feministisk festival i Malmö. Tala inte med mig. Inte nu. Inte idag. Ser du inte att man kapat vildapen? Ser du inte att man murat igen kakelugnen? Märker du inte att man och kvinna försett varandra med någon sorts kombinationslås? Det är dags att somna om, att drömma fram en lögngång. Klockan är hur mycket som helst, men något tåg måste väl finnas kvar på perrongen. Förlåt mig, säger jag. Och somnar verkligen. Drömmer om vägglösens återuppståndelse. Upptäcker att evighetens port är en svängdörr. Dricker en skål med gammelguden som tillfälligt tröttnar på sitt verk. Jag kryper in i hans gestalt för att känna efter med hela kroppen hur det är att vara Gud. Jag blir besviken. Jag försvinner in i ett barn. Ett barn som lever i 110 km i timmen och som ständigt vill ha nya leksaker, döda eller levande. Vart tog allting vägen? Vart tog djupet vägen? Vart tog djupdimensionen vägen? Herr Ångest, kom tillbaka!